Det kommer att gå snabbt på söndag. Eller vad tror du, Tommy? Absolut, det kommer att gå jättefort. Spännande skid-VM pågår och ett Vasalopp inom räckhåll. Vi som älskar vintersport är inne i ett lyckorus och två av dem är Vasaloppsvinnaren Håkan Westin och sportkommentatorn Stefan Österberg. Varmt välkomna. Tackar. Ni ser laddade ut. Ja, det är vi. Ja, härligt, det är bra. Stefan, som tidigare oddsättare på Svenska Spel, hoppas jag att du kan vara med och syna oddsen lite grann idag. Det är väl bra? Absolut, det ska jag göra. Vad tycker du om hur skid-VM hittills? Vad har du för känsla? En bra känsla. Bra start för Sverige, framförallt på damsidan. Och herrarna dominerar ju Norge som vanligt. Mm. Och det är inga konstigheter egentligen. När vi spelar in det här så har Sverige tagit 6 medaljer. Är det den start som du trodde Sverige skulle ha? Kanske, egentligen är det nog en bättre än vad man hade förväntat sig. Det är ganska bra med 6 medaljer så här kort in på mästerskapet. Mm. Vi ska prata mer om VM och framförallt om damernas stafett om en liten stund. Håkan, du har ju vunnit Vasaloppet 2 gånger och har en stor passion för längdskidåkning. Är det här höjdpunkten på året för dig? Ja, naturligtvis är det ju. Genom att jag har hållit på med det där själv också. Vasaloppet är ju en stor tävling i Sverige. Men just VM vill man ju följa ändå. Hur mycket åker du skidor idag? Blir väl lite grann, men inte så att jag är tvungen att ut och träna. Utan jag kör mycket såna här Vasaloppsläger. Men det, genom pandemin här så har det blivit mindre av det också då, i vinter. Mm. Lite grann som gammal skidåkare, det brukar ju vara 100 mil per vecka cirka. Ja, men jag tror inte jag kommer upp till det. Nej, okej. Okay. Håkan, om man slår upp dig på Wikipedia kan man läsa följande här. 2017 medverkade han i SVT:s Mitt i naturen som bäverexpert. Hans extremt skarpa syn, känsliga hörsel gör honom till en av Sollefteås främsta naturvetare. Yes. Stämmer det här? Ja, jag fick själv läsa på om bävrar, men man får ju liksom... Du ser och hör bättre än en normal person. Det kan jag inte hålla med om. Du kan inte det? Nej. Så du menar att internet ljuger här? Kan vara någonting åt det hållet. Det tror inte jag. Ja, men det är en härlig titel ändå. Sollefteås främsta naturvetare. Okej, ja. Det låter ju bra. Ja. På grund av pandemin är inte Vasaloppet bara en Vasaloppsvecka utan utspritt på drygt 3. Och vi har bland annat sett Måns Möller och Christer Skoog köra 10 Vasalopp på 10 dagar. Ett världsrekord. Håkan, hur imponerad är du av det här? Ja, jag tycker det är väldigt strångt gjort. Christer vet jag, han har åkt en hel del skidor i sitt liv. Men Måns Möller, det hade jag väl inte tänkt mig att han skulle kunna fixa det. Mm. Men tydligen. Vi kan göra så här att vi hör med en av huvudrollsinnehavaren har att säga om här bedriften. Christer, det var drygt en vecka sedan ni gick i mål. Hur mår din kropp nu? Jo, men den mår faktiskt ganska bra. Jag är lite förvånad själv, men... Jag känner mig ganska pigg och jag har ju utmanat Håkan att åka igen med mig på lördag. Men han har tvätttid och så det går till inte. Precis, du är tillbaka till Sälen nu och funderar på att köra Vasan igen. Har du inte riktigt fått nog eller? Nej, jag kommer nog inte åka. Jag tycker det räcker nog nu. Men det var väldigt kul att se att det lyckades ändå som Håkan sa. Det är ju ganska imponerande av Måns Möller för han har ju... Han har åkt ett Vasalopp tidigare och det tog honom 11 timmar och 45 minuter. Mm. Men nu gjorde vi lite mer seriös satsning och tränade bra från december. Så 3 månaders träning kan jag säga, ungefär 100 mil skidor. Och sen körde vi de där loppen och vi åkte inte fort men vi höll i alla fall samma fart nästan varje dag. Vi hade åkt tid på ungefär 7,5 timme men sen stannade vi åt en timme också. Totaltid. Vi åt 3 gånger på loppet. Mm. När under de här 10 dagarna i spåret, när var det som värst tycker du? Ja, dag 4-5, då var det tveksamt. Alltså man gick upp på morgonen och kroppen gjorde ont och det var liksom tungt. Ja, det var jättejobb. Men sen, och det är likadant med cyklingarna. Det brukar oftast vända. Man får liksom genomlida de där dagarna. Sen så går det bättre. Så dag 7-10, de var riktigt behagliga. Ja, härligt. Ni åkte in för att samla in pengar till Viggo Foundation och ni fick in drygt 1,7 miljoner. Har ni redan nu börjat fundera på vad ska ni göra för nästa utmaning?
Nej, vi har sagt det. Vi ska inte fundera på det. Jag orkar inte det nu. Men, och vi har faktiskt fått in över 2 miljoner här nu. Så det är ju helt fantastiskt. Ja, verkligen. Och du har ju bland annat tränat Daniel Tynell som har vunnit Vasaloppet. Hur ser du på chansen att det blir en svensk vinnare i år på herrsidan? Ja, det vore ju fantastiskt. Jag tror ju på Cardin i år, ja. Faktiskt att det borde vara hans tur nu. Ja, då tror vi på honom. Och tack för att du var med oss, Christer, och lycka till med framtida utmaningar och vila upp det nu. Ja, jag ska göra det. Tack så mycket. Tack för veckans duell igen där gästerna har 90 sekunder på sig att samarbeta och 6 stycken bildfrågor och därefter en filmfråga. Maxpoäng i tävlingen är 95 poäng och det nuvarande rekordet är på 74 som innehavs av Johan Granat och Anders Södergren som var riktigt bra även på bollplanket här. Jag antar Håkan att du har siktet inställt på att slå svåger Erik Östlund. 55 poäng, ser du det? Det ska vi fixa. Ja, hur känner du? Jag ska slå hockeygrabbarna. Det är ditt mål. Ja. Du ska inte vara på plats 6 av 5. Alltså. Nej. Ja, okej. Okay. Men du, då gör vi så här. Då åker vi. Först ut är Vem där? Dags alltså för Vem där? Och ni har bestämt att det är Håkan som ska förklara för Stefan vem som är på bilden bakom Stefan här utan att säga dennes namn. Ni kan säga pass om ni inte kan. Är ni redo? Ja. Yes. Tog VM-guld bara för några dagar sedan i sprint och... Maja Dahlqvist. Jonas. Nej. Sundling. Rätt! Bollkast. Rapp där, Stefan. Nu ska vi se hur det går här. Mycket koncentration och där kommer kastet. Oof, rätt. Men här kommer nästa bild. Hockeyspelare. Har förmodligen spelat med varg. Mm. Kanske lite grann, men... Daniel Sedin. Nej, det är förbundskapten, tror jag. Team manager. Svenska hockeylaget. Johan Garpenlöv. Rätt! Bollkast. Du är inte snabbtänkt, Stefan. Ribba ut där. Uff. 2 rätt på bilderna, trots att det tog lite väl lång tid. Men totalt 20 poäng. 2 missade bollkast. Vad känner ni om den här starten? Ja, alltså bollkastningen, det stryker vi. Men duktigt. Ni har alltså 43 sekunder kvar på klockan och nu blir det dags för dolda rubriken. Ni får se 2 artiklar och ska gissa vilket ord som är dolt helt enkelt. Är ni redo? Yes. Yep. Succé, men får inga vadå? En. Medaljer. Rätt. Kasta boll. Ripa ut. Här kommer nästa bild. Det tänker likadant som det var då utan person. Klockan tickar här också. Pass på den. Så vi stannar klockan där på 15 sekunder. Men ni fick 10 poäng till. Så totalt 30. Och det rätta var alltså tävlar i den andra rubriken. Tävlar. Ni ser bekymrade ut. Ja, den... Ja. Pannan är djupa väck. Det är dags för momentet vilket årtal. Och för att undvika bottenplacering så behöver ni 5 poäng till. Mm. Som jag tror på er. Och vilket årtal vi utgår från denna vecka 2016 när Britta Norgren stördes av herråkare på fel spår. Så årtalet ni ska utgå ifrån är alltså 2016. Okej. Okay. Är ni redo? Jajamän. Ja. Före. Fel. Gå vidare till nästa. Tysklands förnera Brasilien VM-finalen före eller efter 2016. Före. Rätt. Kasta. Oof. Ja, men alltså jag är ju snäll. Kolla. Håkan lägger in returen. Han gjorde det. Ja. Men tyvärr har klockan gått ut där. Men ni får ju 10 poäng så ni är uppe på 40 poäng. Ja, vi klarar oss. Ja. Sista momentet är vad hände sen? Vi spelar upp en film och efter den har stannat ska ni hjälp av 3 alternativ gissa vad som händer sen helt enkelt. Är ni redo? Jajamän. Ja. Vi låter filmen rulla. Det finns ju en till grej jag har läst om här. Vasaloppsbullen. Det är det ju. Jag har hört talas om den. Aldrig smakat, aldrig provat. Du, det sägs att man ska kunna ta den här i 3 tuggor. På 3? Ja, 3 tuggor. Lycka till, grabbar.
Tung start för mig, känner jag. Ja, där stannar vi. Och frågan är alltså, vem äter upp bullen först? Är det ett Daniel Tinell, nummer två Martin Holmstrand eller nummer tre den alltid hungrige Fredrik Varg? Visst har han till höger här tagit lite mer. Lite större. Ja. Mm-hmm. Och till höger har vi där Martin Holmstrand. Alltså, så är ert svar är nummer två. Eller? Ja, vi kör på det. Vi är ganska överens. Ja. Ja, vi låter filmen rulla och se vad som händer. Vad svårt att prata med något i munnen sådär. Wow! Come on! Grattis! Du vann! Aj, aj, aj. Rätt svar är Daniel Tinell. Men, 40 poäng. Och ni är ju absolut inte sist. Ni slår ju hockeygänget. Var det väntat? Ja, det var väntat. Ja. Ja, nej, det var, men det var tufft faktiskt. Vasaloppet 2021 har genomgått flera förändringar. Dels startar damerna och herrarna på olika tider, men även start och målgång har flyttats. Den nya målgången i Mora cirka 300 meter från den tidigare målgången. Vi frågar Vasaloppets sportchef Tommy Höglund, varför har ni ändrat start och målgång? När det gäller målet så är ju det en utveckling av vårt målområde, att vi flyttar nu lite närmare centrala Mora. Man kommer att bygga en rondell, det planeras att bygga en skola på det område där vi tidigare haft logistiken efter målgång. Så att vi nu flyttar lite närmare centrum och målet kommer att bli alldeles vid den klockstapeln. Så att det ska testa, eller ja, det är första året i år nu då. Mm, är det något som åkarna bör tänka på i år i och med det här? Nej, egentligen inte. Det är som du sa, något, du sa 300 meter, men jag vill nog säga att det är max 150 meter kortare. Så själva upploppet i centrala Mora är 150 meter kortare, annars är det ingen skillnad där. Om vi kollar på söndag, vad väntas det bli för väder? Ja, men jag tror för första gången på 5 år ska det inte vräka ner snö under pågående lopp. Och det ska bli fantastiskt kul att få uppleva. Nu är det väl tidigt än, men det finns liksom inget i vädret som pekar på snö. Utan rejält med minusgrader på natten, kanske under 5 grader. Och sen minusgrader under hela loppet, lite plus fram på eftermiddagen. Men det innebär att det kommer att ha hårda, fasta, fina spår till alla deltagare. Vilket ska bli jättekul att kunna erbjuda. Mm, ja, det låter ju lättat. Håkan, vad tycker jag åkarna om en sån här prognos? Det där tror jag blir perfekt. Okej, att en del vill ha lite trögre före, men det kommer att gå snabbt på söndag. Eller vad tror du, Tommy? Absolut, det kommer att gå jättefort. Mm. Tommy, du jobbar 20 år med Vasaloppet. Vad har du för förväntningar på årets lopp? Loppet tror jag kommer att bli sportsligt väldigt bra. Mm. Och ja, vi har ju sett nu de svenska åkarna med både Emil och Lina som har tagit vinster, så att det vore ju fantastiskt att få se svenska segrar. Mm. Men vi vet det kommer bra norrmän också, och norskor. Hör du, sista frågan här, det blev ju oerhört jämnt på Tjejvasan. Har ni laddat målkameran? Kameran var laddad då och den är laddad nu. Det där var en intern miss. Ja, det var en intern miss hos våra funktionärer som råkade. Det var mänskliga faktorn. Och det kommer inte att ske på söndag, det lovar jag. Det låter bra, Tommy. Tack för att du var med och lycka till på söndag. Det blir alltså ett annorlunda Vasalopp i år när det 100 topprankade damerna startar klockan 07.40 och det cirka 300 bäst rankade herrarna startar klockan 8.00. Det krävdes målkameror för skilja Britta Johansson Norgren och Lina Korsken från varandra under Tjejvasan senast. Håkan, har du varit med om att det var så jämnt någon gång? Ja, på Vasaloppet, det har jag varit med om. Så att det är inte ovanligt egentligen om man är flera stycken in. Så att det gäller att dra fram foten långt. Helt rätt. Lina och Britta är även det som har vunnit på damsidan de sista gångerna. Och det är det mesta talar för att även kommer fighta som seger nu på söndag här. Stefan, vem tror du mest på mellan Lina och Britta? Alltså, mest sannolikt är det väl att Lina skulle vinna, för hennes form är ju helt fantastisk. Mm. Men jag letar ju lite spelvärde, och tittar man på en duell mellan Lina och Britta så ser jag väl mer värde i att spela på Britta, för hon kommer ju definitivt vara med och hota. Mm. Brittas uppladdning har ju inte varit optimal. Hon ådrog sig svåra köldskador under ett lopp i Schweiz i januari. Håkan, har du varit med om något liknande någon gång i din karriär? Ja,
De har ju som ingen köldgräns att jag har varit med Vasaloppet som kallas, har vi väl haft minus 40. Ja. 87 en gång på ett ställe, Kanada brukar vara väldigt kallt. Men det gäller ju liksom, nu vet jag ju att det är mycket med fötterna här att de står staka och du får ju inte ner blodcirkulation i benen så att man känner inte egentligen att det blir, ja, den där kylan går ända ner i tårna. Det blir dåligt tryck i kroppen helt enkelt. Ja, det, risken är ju större då. Mm. Ser vi över 10 lägsta oddsen till att vinna så har man ju till när man ser namnet Marit Björgen som gör comeback. Hon har ju totalt 41 medaljer från stora mästerskap. Hur stort är det? Ja, grymt, ja, skulle jag säga. Det finns väl ingen större på damsidan. Men tror hon har med sig den respekten i spåret här nu på Vasaloppet? Ja, det är klart att hon har respekt. Det har hon ju. Men sen är ju frågan hur pallar hon med ett Vasalopp? Framförallt har hon ju... jag menar, hon tränar ju definitivt inte lika mycket som hon gjorde när hon var på elitnivå. Mm. Hon säger ju själv att hon är i en riktigt bra form. Men har ju aldrig tävlat i ett långlopp förut. Har det någon betydelse för henne, Håkan? Vad är skillnaden egentligen? Det är ganska stor skillnad ändå om man börjar komma på åktider över 3-4 timmar. Det är, och, men hon är så pass rutinerad och tränar ju väldigt mycket under sommaren på rullskidor och just de där längre sträckorna. Och, men ja, det är, hon får vara som gubben i lådan eller vad man säger. Att Björgen hamnar topp 3 till 1,80, är det spelvärt, Stefan, eller ser du att det är större chans att någon annan tar de här pallplatserna? Ja, jag skulle definitivt sätta Korsgren och Britta Johansson före. Och sen tycker jag att det är väldigt jämnt om tredjeplatsen, så jag är inte helt säker på att Björgen är topp 3. Nej, men vad... Helt säker på, men vad tror du? Vad skulle du göra i spelet? Nej, men jag säger nej. Jag tror inte att hon kommer vara topp 3. Okej, då fick vi ett svar från dig. Tack. Mm. När det gäller herrarna så har ingen svensk vunnit sedan 2012. Då. Jörgen Brink körde i mål på rekordtiden 3 timmar, 38 minuter och 41 sekunder. Hur svårslaget är det här rekordet, Håkan? Det var fort. Det gick fort då. Och föret var ju... Väldigt bra, och det kan ju bli så även på söndag att man får ganska snabbt före. Men då gäller det att det går fort redan från början. Mm. Norska åkare har vunnit 8 år i rad och förra året var det 4 första åkarna från Norge. Hoppet om att bryta den här trenden går enligt oddsen till Oskar Kardin och Emil Persson. Emil leder långloppskuppen, men hans bästa resultat i Vasaloppet är förra årets 18:e plats. Går att bryta den här norska förbannelsen, Håkan? Ja, det måste gå någon gång. Och det är väl läge att göra det nu då. Som jag ser väl... Emil Persson är i bra form och han har en väldigt bra spurt. Så går in på spurt så då har han ju stora förutsättningar. Kardin, jag pratade med Anders Aukland nu och han trodde lite på Oscar på söndag. Jag tycker inte att kanske Petter Eliasson som vann i fjol ska vara favorit. Det ska nog Emil Persson vara. Om man tittar på oddsen där så skulle ju Emil kunna vara ett spelbart alternativ där till 6,30 egentligen. Mm. På tal om Emil Persson, hamnar topp 3 till 2,23 känns väl spelvärt, Stefan? Eller vad tycker du om det spelet? Ja, det tycker jag. Jag menar, drömscenariot för oss nu som sitter här, det hade väl varit en spurtduell mellan Emil Persson och Oskar Kardin. Mm. Och du har hjälpt oss att ta ut några spel här. Du tror att Andreas Nygaard slutar topp 3 till 2,49. Utveckla det här, tack. Ja, men här har vi också en i form i samma stall för övrigt som Oskar Kardin. Eller hur, Håkan? Rätta mig om jag har fel. Men ja, det är Team Ragde där som också Petter Eliasson kör för. Så att, men Nygaard har vi inte tävlat... På ett tag. Han var också en sån här som blev drabbad här i det första loppet. Där var så köldskadorna med även Britta Johansson Norgren. Men föret som det kan bli snabbt och så talar
lite grann för Nygård, tror jag. Mm. Ja, du har ju en stensäker att Stian Holgard slutar topp 5 till 1,88. Ja, men det var väl lite som vi pratade om innan. Det är väl en sån här en åkare som är väldigt, väldigt sällan vinner. Jag tror inte jag hittar någon seger på han på 2 eller 3 senaste säsongerna i långloppskuppen. Men han har 2 andra placeringar och 2 tredje placeringar på de 4 senaste Vasaloppen. Så visst bör väl han vara ett bra spel på topp 5 då. Mm. Bra tips. Sista spelet, en liten chansning eller Anton Karlsson. Topp 5 till hela 4,30. Ja, men det var så här, man ska försöka hitta någon rys. Med tanke på att det är så jämnt, många åkare som gör upp om det, så vill man ju försöka hitta den här outsiden som står i lite högre odds, men fortfarande har en ganska bra sannolikhet att vara med i. Och mina indikationer säger att Anton är en riktigt bra spurtare, så skulle han vara med i slutskedet i den klungan som gör upp om det, så är det väl inte en helt omöjlighet. Mycket talar för att det blir ett mycket spännande Vasalopp 2021 helt enkelt. Vi förflyttar oss till Tyskland, för på torsdag väntar damernas stafett där Sverige är favoriter till ännu ett VM-guld. Och när det här spelas in så har vi inte riktigt koll på vilka som ska åka stafetten för Sverige. Men om vi utgår från tidigare resultat, Stefan, vad är din förhoppning om en svensk guldmedalj? Ja, givna favoriter känns det ju som i alla fall. Det tycker jag, av det man har sett. Så, och sen är det Norge emot. Och precis som Oddsen säger där, så är det ju Ryssland som man kanske ska se som en liten outsider om de får till det. För de har ju väldigt intressanta åkare. Om vi kollar på laguppställningen för Sverige här, och många ställer sig frågan om Linn Svahn kommer få köra eller ej. Vad tror du, Håkan? Ja, men som jag ser som dagens lopp också, då har jag Charlotte Kalla på första, Frida Karlsson andra, Ebba tredje och Jonas Sundling fjärde. Men både du och din syster har ju erfarenhet från Oberstdorf. Vad är det att säga om den banan? Ja, den är ju tuff, den. Jag var ju där och jobba senaste VM i början på 2000-talet där, och syrran vann ju där 87 20 km skate. Och där är det ju som sagt varmt, så att det blir tufft om solen ligger på, och det blir bara tyngre och tyngre före. Ja. Så det gäller att få till vallningen. Mm. Men nu ska vi då ta det här spelet. Blir det Sverige eller Norge först över mållinjen? Vad säger du, Stefan? Ja, jag tror att det blir Sverige som är först. Kanske till 1,58, kanske lite lägsta laget. Men Sverige är väl den givna favoriten, det måste vi säga. Ja, Håkan, vem korsar mållinjen först? Sverige, Norge? Jag säger Polen då, den är 1000, va? Ja, precis. Liten överraskning. Nej, men vi kan ju inte vara lika där egentligen. Nej, det blir någon Norge som vinner spurten. Fast jag inte vill tro det. Det tror vi alltså på Sverige, och kan tro på Norge. Och stort tack med att ni kom hit. Tackar. Tack själv. Och Studio Oddset är såklart tillbaka nästa vecka då vi ska prata SHL. Så varmt välkommen tillbaka då, och tack för denna gång.